Ja men kära välkommen till Hjälby Sven här. Vi gör om det där jag gjorde i dagarna med att titta på TikTok-klipp. Öppna TikTok, ingen visningshistorik. Jag har rensat den totalt, ska vi se denna gången vad den ger för någonting på noll visningshistorik. Mamma, det är någon i trädgården och skottar. Det är din pappa. Hur gjorde du? Klockrent. Alltså det är klockrent alltså. För lata gubbar. Vi tittar vidare. I förra avsnittet av Sveriges mäster kock och efter stängning blev i alla fall jag sugen på gyoza. Degen är super. Wow. Jag trodde nästan att det var helt ute med den här typen av sport. Men det här är något gammalt. Undrar mycket han tål, den store killen. Puh, men det är bara om igen, så. Barn går alltid hem, men... Jag skulle inte ha någon. Det här är hemma i Åkersberga. Jag kommer ihåg någon spela in just Arina. Hej för Billy. My mom is Swedish and this is how she... I rapport ikväll. Stillstånd, du får hjälpa mig här. Jag fattar inte... Nej, det är så dåligt. Ja, där kommer de. Bikiniflickorna. Hon har hört lite tokigt. I så många år. På rensad visningshistorik. Det är allt som behövs. Jag gjorde bananskids för några dagar sedan och tänkte, varför finns inte bananskids i andra smaker? Vill du ha bättre avrinning på bilen? Då ska jag fixa det här. Kolla här. Allt alltså, det med RVs produkter, jag har testat dem. Ja, de funkar faktiskt jäkligt bra. Hej kompis, kunde du ta benen där för sätta? Kanske bara göra jobb. Vad sugen jag blir. Jajamän, där har vi dem igen. Man får det med lättklätt, varken man vill eller ej. Så jag tror det har med vilket kön man har. Så är man kar så får man mycket sånt. Och sen vilken tidpunkt på dygnet man tittar också. Ja, då är det smålänningarnas nationaldag idag. Ja, just det, det är det. Och det är ju så att då äter man korv och tårta oavsett vad fan alla andra säger alltså. Det var i maj förra året som en musikalartist fångades på film när han skar sönder sin grannes bil. Varför kan man inte hänga ut vem det var? Jag vill veta. Efter att... Prank, prank, prank. Kan inte ens lura snorungen. Där skulle inte jag vilja sitta i den bilen. Precis, som jag sa. Det har inte med vad jag har tittat på tidigare. Diese drei Songs dürfen bei keiner Hüttengaudi fehlen. Nej, men jag sa en av de där puckarna som försöker lura sin respektive med wasabi. Men det slutar ju med att han själv får äta den. Det brukar alltid vara så. Vi scrollar vidare. Men vad fan är det, the big guy? Och han skulle han nita honom. Så den lilla veklingen där. Så skulle han ju ligga platt på marken. Nu jävla. Oho! Fy fan! Här kom nästan dödsryckningen. Sicket stolpskott. Nu hoppar vi inte på ett berg när det finns småsten. Nu jävlar. Vi måste kolla på hela. Vad ska han göra? Ska han döda honom nu? Få arslet rakt i skallen. Men det där är väl inte riktigt sunt att göra det. Hela taket kan ju gå till helvetet.
Ja, precis. Vig, ja. Det var säkert jättevarmt. Det är lite varmt om Fifi och så, ja. Väldigt mycket bikini, trots allt. Ohohoho. Ja, det gäller inte att gå ut. Det kan vara så i någon del av världen. Det sitter en människa i en sån här automat. Det funkar på det viset. Jag tror nästan det. Ja, vad händer? Ja, det är han, Hulk Hogan. Han brukar fixa biffen. Bam! Klart tar man 200 kilo ovanpå sig. Nu jävlar. Aj! Helvetet. Idag är det extremt mycket wrestling. Låtsas att jag blir störa. Markoolios morsa, hon är helt skön. Ja, precis. För vi är ändå inga mindre än. Ja, men vad fan. Jag tror mycket det här är så mycket show det kan bli. Nu ruttnar han. Hur vanligt är det att man sitter och sover med en sedelbunt i näven och sådär? Jag tror inte det. Kanske i Kina. Boom! Ja, jajamän, fröken Campbell-tog skulle dyka upp. Ah! Han spräckte skallen. Alltså riktigt ordentligt. Helvetet. Familjen stolpskott. Nu ska jag nöja med äggen. Han vill åt äggen, tro mig. En riktig gnällspik är det. Titta nu, titta nu, titta nu. Gör det klart, nu vänder han och så byter han, ja, så tror hon att det han har gjort någonting då, så det då skiftas. Ja! Wasabi. Det slutar med att han själv får dricka det, det kan jag räkna ut. Ja. Ja, och så smaskar jag slaskar med stjärten i vatten. Ja, det ser och mera fräslig. Opam! Ja, nej men det, jag fick skratta lite grann och så. Han fattar noll. Ja, Pekka. Nej, det var en piercing i kinden.
Och så har vi då hon fröken utforskare. Vem är smartast? Ja, nej men jag tror vi håller, ja precis. Och det kommer lite då och då tätt sådär. Men vi stoppar det här klippet och ska se om vi kan göra om det här en annan dag. För det utbudet är ju stort, det händer ju hela tiden. Vi kanske ska söka på något, några ämnen man kan ju söka på. Så fall, skriv det ner till vad ni vill att jag ska kolla på TikTok efter. Jag ska söka efter, så vore det jättetrevligt. Så tack än en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen gör idag. Så ses vi i ett kommande klipp, så får ni ha det. Tja!